Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag så ska jag faktiskt starta en ny 100 baby challenge. Ja, jag ska starta en ny. Jag har ju haft en tidigare som jag har hållit på med i, ja, det var nog flera år sedan jag startade den. Kanske 3 år sedan jag startade den, om jag får gissa. Så jag ska skapa en ny idag och den nya simmen som vi kommer spela med heter Lexi York. Hon ser ut så här. Hon är en ungdom och hon har egenskaperna kreativ, geni, romantisk och huslig. Och hennes ambition är att hon vill ha en stor, lycklig familj. För jag tänkte att det var ganska så passande. Och anledningen till att jag har skapat en ny är för att alla mina andra Sims sparfiler är borta. Så jag kan inte fortsätta på någon av mina gamla Sims-serier, tyvärr. Jag kommer länka till en video där jag förklarar mer om det i beskrivningen. Så får ni kolla där ifall ni är nyfikna på vad som har hänt. Men jag tänker att vi ska börja spela helt enkelt. Och här har vi hennes nya, eller hennes hus. Det är ett ganska stort hus, eller ja, stort. Det är inte så stort, men med tanke på hur lite möbler det finns inuti i det så är det ganska stort. Och det är för att jag tänker att jag vill kunna fortsätta att köpa saker och bygga ut. Vi har även den här videostationen. Jag tänker typ att jag kommer försöka få henne att tjäna mycket pengar med den. För jag tänker att det kan vara kul. I min gamla 100 baby challenge så höll inte jag på med den, så jag tänker att det blir lite nytt. Och ni får jättegärna tipsa med saker som jag kan göra för att tjäna pengar. För om det är någon som inte vet reglerna så får man inte fuska med pengar. Jag har ju flyttat in henne på en tomt med de pengar hon har bara, och vi bor i Oasis Springs. Och ja, jag har liksom köpt det här för de pengarna som vi får börja med, och sen får vi tjäna ihop mera pengar för att kunna tjäna mer, eller vad säger jag, för att kunna köpa mer saker. Och målet med denna challenge är då att få 100 bebisar, och man får inte ha något vanligt jobb med sin sim, och man får inte flytta in en kille tillsammans med sin sim. Det finns mycket mer regler, jag har inte jättebra koll på alla. Men ja, det är väl liksom grunden. Och jag tror att vi bor typ granne med Don Lotario, så jag tänkte att vi kunde hälsa på honom och flörta med honom. Men jag ser dock att det kommer en kille som springer förbi här. Så vi kanske kan bara börja flörta med honom på en gång. Ska vi se om hon skyndar ut. Och jag har ju faktiskt velat starta en ny 100 baby challenge ett tag. Men det har inte riktigt blivit av. För att jag har tänkt liksom att många kommer bli besvikna ifall jag inte fortsätter på min gamla och startar en ny, bara sånt där. Sen har ju inte jag riktigt haft tid på senaste, vi har haft massa trassel och sånt där. Men nu så kan jag ändå inte fortsätta på min gamla, eftersom att jag inte har kvar mina gamla Sims-filer tyvärr. Så då kan jag lika gärna börja på en ny, som det. Så det är exakt vad jag gör. Och han är aktiv. Då vet vi det. Vi får väl helt enkelt bli lite kompisar med honom. Han är plikt och trogen. Jag kommer inte ihåg om han har någon fru eller tjej i spelet. Men han är i alla fall plikt och trogen. Så det ska nog inte bli några problem att få honom på fall. Jag ser att det kommer förbi väldigt mycket killar här, vilket är bra. Men jag tänker att vi kan fokusera bara på Marcus. Nej, hallå. Hallå. Du kan inte gå nu. Hallå, vi har precis börjat att molnskåda här. Vi får se om vi hinner få tillbaka honom. Han är uttråkad, så han kanske inte är den typen som gillar att typ såhär molnskåd och grejer. Men gud, vad spelar det för roll, känner jag? Diskutera uttråkat humör. Klaga på soligt väder. Okej, jag vet inte om det var så kul att göra det. Alltså han är så uttråkad just nu, jag får panik. Jag kanske ska dra lite skämt. Hoppas att han tycker att jag är rolig. Berätta skämt om vampyrer kan man väl alltid göra. Ge rolig present. Jag skulle verkligen också vilja hitta såna här bra. Det finns ju bra plantor. Någonting typ drake. Jag kommer inte ihåg alls vad den heter just nu. Men jag vet att den är värd jättemycket pengar. Och typ bara man har några stycken sådana så kan man få väldigt mycket pengar. Och det är en ganska nice sak att bara typ ha ståendes och växer på. Ja, medan man gör en massa andra saker. Jag tänker att jag ska inte ägna liksom hela den här challengen till att hålla på och plantera och sånt där, för det blir lite utsatt. Åh gud, nu har den här vänkommittén kommit hit. Eller välkomstkommittén. Och här är ju faktiskt Don Lotario, som jag tänkte att jag kunde flytta med från början. Så då kommer vi börja lära känna honom också.
Jag tänker att det är väl lika bra att bara få henne gravid så fort som det går. Jag vet inte om det är smartare typ att försöka få henne att få lite pengar först. Men ja, hon kommer att vara gravid i några dagar, så det känns som att det är väl lika bra att jag bara kör igång på en gång. Hon bara, hej, välkomna in till mitt hus, och vi kommer inte bry oss så mycket om tjejerna. Vi har inte riktigt tid att prata mer just nu. Egentligen så skulle jag typ jättegärna vilja typ att så här, hon får killar att flytta in till henne bara för att kunna sno deras pengar. Men det går emot reglerna på den här challengen, och jag vet inte om jag ska så här, göra det ändå eller om jag inte ska göra det. Men jag tänker också så här, det är ganska lätt att få ihop pengar snabbt om man så här, flyttar ihop två simmar och sen typ att man dödar killen eller någonting. Så det känns som att challengen kanske blir lite väl lätt i sådana fall. Det kommer ju ta väldigt lång tid för oss att få så många barn, så jag skulle väldigt gärna vilja ha tvillingar. Jag kom på det nu, att man kan ju göra vissa saker för att få tvillingar lättare. Och en av de sakerna är att man kan ändra egenskaper på tomten. Och vi ska se, jag kommer inte ihåg vad den heter, bara så där. Här, på en linje, då kan man ofta få tvillingar. Och det gör ju liksom att den här challengen blir så mycket snabbare. Skulle jag få trillingar varje gång så går det ju mycket fortare. Och det finns ju mer som vi kan välja också. Ungdomar pengatroll. Simma tappar bort, ofta bort växel här. Det är som att det finns ett litet pengatroll. Kanske att vi ska ha den. En till sak som jag tycker om, det är ju typ att man kan ha att det finns tomtar som kommer och lagar saker. Men jag vet inte om man ska, typ bra skolor är också ganska bra, för när barnen har kommit upp i typ betyg, är det bästa betyget, då kan man få åldra upp dem lite snabbare. Men ja, det är, jag tror att det är ganska lätt att få dem att få bästa betyg ändå, så vi kanske ska ta den här tomten, för det är ganska drygt när saker bara går sönder hela tiden. Men sen, jag har ju typ inte ens läst igenom vad alla de här gör, så jag vet inte riktigt vad som är bäst. Men jag tror att vi kanske tar den där tomtarna just nu, och så får vi helt enkelt se. Jag har aldrig haft den där pengagrejen på en tomt heller, eller pengatroll, så det är också ganska nice. Så jag hoppas verkligen att simmarna tappar bort en massa pengar här nu. Jag typ tycker att hon ska prata massa med Don Loftario. Men jag tror att vi kanske ska fortsätta att prata med Marcus Flex, eller Marcus kanske jag bara ska säga. För de har ändå kommit lite längre i sin vänskapsgrej, och vi kan alltid ta upp kontakten med Don senare. Så jag tror faktiskt att vi går och fortsätter med Marcus här istället. De är ju faktiskt nästan vänner, tror jag. Jag får gå in på den här vänskapsgrejen och se. Ja, precis, de är till och med vänner redan. Så jag skulle väldigt gärna vilja så här börja flörta med honom lite. Jag vet inte riktigt om det går riktigt än. Men det skulle vara väldigt, väldigt nice. Då ska vi se. Romantik. Gud, jag brukar typ alltid så här kyssa på handen eller erbjuda ros. För det känns som att de brukar gå ganska bra att börja med. Så vi provar det den här gången också. Så hoppas vi att han tar emot det bra och att han gillar oss. Gud, snart kommer hon flörta med honom, så det ska bli så himla spännande att se. Jag hoppas att det här bara går bra, för jag vill typ bara att hon ska bli gravid på en gång. För sen behöver jag fortsätta med att få in pengar på något sätt också. Hon kanske till och med blir en kändis när hon ska hålla på med de här jobbgrejerna. Men som sagt, ni får hemskt gärna kommentera bra sätt att tjäna pengar på som inte liksom är att hon ska jobba på något riktigt simsjobb eller vad man ska kalla det som. Och han tog emot den här rosen bra, och han har nu blivit flörtig. Jag blir dock lite nervös, för ibland när man börjar flörta typ direkt efter rosen så är det inte alltid de blir så glada. Men det känns som att det här går bra, så jag tänker att vi provar att flörta, så får vi helt enkelt se vad han tycker om det. Hon ser lite nervös ut. Hon bara så här står och flörtar framför dem och de står och kollar. Så jag kan tänka mig att hon är ganska så nervös. Ja, men han gillar det än så länge. Så det är väl bara att vi fortsätter att flörta på lite. Vet inte vad vi ska göra sen. Vi kan utbyta nummer. Jag vet inte om det är så himla liksom så här flörtigt att det
Men ibland typ om man gör så här raggningsreplik så kan de bli typ jättearga helt plötsligt. Så jag är så här lite nervös att klicka på den. Vi kan flörta igen efter vi har gjort två andra saker. Och jag vill typ att det ska komma upp så här att hon kan kyssa honom. För när de väl kan kyssa varandra så känns det som att då blir de inte arga på varandra längre vad de än gör typ. Eller så här i flörtväg. Och nej, nu fick de minuspoäng. Och nu fick... Åh, gud. Och jag hatar verkligen när det här händer när allting går så bra. För då känns det som att det är så himla svårt att... Åh gud, nu fick de plus helt plötsligt efter. Men det känns som att om man gör någonting som gör att de... Eller att han blir arg när hon flörtar. Så är det så himla svårt att komma tillbaka sen. Be att hänga. Så länge det står av ett möte så vet jag inte om jag vågar ge mig på att flörta igen. Men jag tänker att vi pratar om lite andra saker. Så kanske vi kan försöka flörta snart igen. Okej, jag tänker att vi flörtar med honom. För det tyckte han om. Så jag hoppas att han gillar det den här gången också. Snart är den här välkomstkommittén slut också. Vilket är bra, antar jag. Åh, han tog emot hennes flörtande väldigt bra. Så det, nu går jag typ så här in och fegar och trycker på flörta en gång till. Jag vet inte vad det var jag gjorde som gjorde att han... Blev lite tjurig, men jag hoppas att jag inte råkar göra det om det igen. Det står att det är av ett möte, fast han blev glad. Men det kanske känns lite stelt emellan dem. Äsch, jag trycker på flörta. Alltså, jag vill bara att det ska komma upp att de kan kyssas eller någonting. För då brukar det alltid gå bra efter det. Så jag hoppas att han inte blir sur för att hon flörtar en gång till. Och nej, han blev sur. Hon kanske typ har gjort saker lite för mycket. Alltså gud, jag vet inte vad jag ska göra för att reparera det här. Be om uppmuntran. Jag vet inte om det gör någonting bättre riktigt. Men jag kan krama han som en normal vän. Berätta skämt om vampyrer. Och gud, nu tänker alla välkomstkommittén gå. Och gud, första kyss har kommit upp. Så jag tror att vi ska köra på och ta den. Det brukar ofta gå bra när man ska göra första kyssan, men jag vet inte. Nu när de har varit lite subbra så kom den upp. Gud, vad gör hon för någonting? Hon bara sitter där. Gud, vad konstigt. Ja, vi måste kolla på första kyssen här och se hur det kommer gå. Okej, nu ska vi se. Ska ni gå iväg och göra er första kyss? Jag hoppas verkligen det. Åh gud, jag är så glad att han tog emot det. Jag tänker bara att jag ska pausa och ta en liten bild på detta, på denna lilla sekund. Oj, gud, det här brukar typ inte, det här har aldrig kommit upp förut för mig. Gud, vad konstigt, jag kanske får ta bort det där sen så att det inte kommer upp hela tiden, för det kan väl bli lite irriterande. Okej, jag tror att jag gör sådär på en gång. Så, jag har fått ta mina små bilder. Och gud, de har haft sin första kyss. Alltså, jag blev ett tag bara, gud, jag kanske inte kommer kunna flörta så mycket med hon här, han här idag. Men det känns som att det går bra. Vi ger en liten slängkyss. Och gud, nu vet jag inte, jag tror inte det blev tryckt på att jag skulle ge en slängkyss. Så, vi får ge om. Det vore så himla skönt om hon bara kan bli gravid idag. Och alltså, jag vill så gärna att det ska bli tvillingar eller trillingar. Men det är kanske inte så stor chans att det händer på första gången liksom. Ge en till slängkyss. Romantik. Flörta. Vi ska försöka inte så här pausa hela tiden för det tar så himla lång tid. Vi kan kyssa honom igen. Kanske kan kyssa honom på handen. Romantik. Med att bli pojkvän. Han behöver inte bli vår pojkvän. Åh, vi kan redan försöka skaffa barn. Så vi gör det på en gång. Jag hoppas att han går med på det. Men sen kommer jag såklart också. För det finns ju någon sån här belöningsgrej. Som man kan köpa. I den här belöningsbutiken. Som gör att det också är större chans att få. Tvillingar eller trillingar. Och jag kommer såklart även köpa den. Men vi har inte fått några poäng än så länge. Så jag har inte råd. Gud, han går med på det här. Han går med på det här. Så perfekt.
Så nu är de klara och det är väl klart att hon ska få gå och göra ett graviditetstest på en gång så att vi får veta, och är hon inte gravid så försöker vi bara igen. Vi får helt enkelt se. Det kostar lite pengar att få reda på det, men det sparar lite besvär också. Gud. Åh, hon är gravid! Vi kommer få vårt första barn snart. Jag tror att de brukar att det tar typ 3 dagar eller någonting innan de får sitt första barn. Eller första barn, vad säger jag? Innan de får barnet. Gud, hon berättar för honom. Han ser inte så här jättenöjd ut. Jag undrar verkligen om han har någon flickvän. Han börjar typ så här gråta och allting. Undrar om jag kan fråga om singel. Det skulle vara kul att veta. Åh! Vi har fått så här att vi kan liksom försöka in på universitetet, men det kommer vi inte göra. Och han är singel, så vi har i alla fall inte brutit någon äktenskap eller någonting. Vilket är ganska skönt. Men hon börjar bli ganska hungrig, så jag tänker att vi kanske ska servera en middag. Och en gransallad var det billigaste, så jag tror faktiskt att vi tar det. Gud, hon tar av den här fruktkakan. De flesta simmar brukar typ inte gilla det. Jag ser också att jag har glömt att köpa ett handfat här in till köket. Men ja, badrumshandfat är ganska nära. Och jag kommer väl vilja köpa en diskmaskin så fort som möjligt ändå. Nu vet jag inte om de här står i vägen. Undrar om vi ens har en stor soptunna på tomten. Det ser inte ut som det. Så jag skulle verkligen behöva köpa en stor sån. För då kan man i alla fall dra alla sopor dit och bara kasta dem. Vi har också brevlådan som står jättekonstigt till. Då ska vi se. Vi ska köpa en... Gör så här, tror jag. Där. En sån här. Vi har råd med den ganska precis. Så vi sätter den där. Jag tror dock att det kan vara skönare att ha den här ute på trappan. Kanske samma med postlådan. Inte kanske det snyggaste. Men det får vara så länge i alla fall. Jag har ändå inte råd att göra det här huset till det snyggaste huset. Och jag funderar på om vi ska kasta den här fruktkakan. Vissa simmare gillar ju fruktkakan, men vissa gillar den inte. Och då får man ju bara någon sån här dålig grej. Åh, kolla! Tvillingchans. Känner sig rätt laddad. Lexi har stora chanser att få tvillingar. Jag vet inte om det brukar bli så med den här tomtegenskapen. Eller om det kan betyda att hon faktiskt kommer få tvillingar eller någonting. Jag hoppas verkligen att hon får tvillingar. Det var så himla nice att bara få 2 barn på en gång. Och jag vet inte vad vi ska döpa alla barnen till. Så ni får jättegärna lämna förslag nedanför också. Så får vi helt enkelt se. Vi kan ställa in den där kylen för säkerhets skull ifall vi så här verkligen, verkligen behöver mat. Men det börjar bli ganska sent och hon är inte så trött än, så jag tror att hon får faktiskt kanske spela in någon liten video. En rolig vlogg kan hon få spela in. Hon verkar vara på humör för det. Hon är på väldigt bra humör. Hon har gjort massa saker. Den här, ja gud, jag trodde att det här gula typ morötterna var så här att den såg lite rutten ut, men det var i alla fall inte, som tur är. Ställ in den i kylen så har hon mer mat. Sådär, och hon ska då spela in sin första vlogg. Jag tänker att vi ska kolla lite på henne hur det går och sånt där. Och hon bara, kolla på mig, kolla på mig. Åh, hon mår illa. Hon så här, hon bara står och filmar och typ håller på och spyr. Inte så fräscht kanske, men vad ska man göra då när man är gravid? Så jag tänker att hon får spela in den här videon och sen tror jag faktiskt att hon ska gå och sova. Så jag tänker att vi kan väl ses i morgondagen. Så där, nu är den här videon klar, så jag tänker att vi kan väl kanske lägga upp den. Jag vet inte om det spelar roll vilken tid man lägger upp. Eller ja, hon kanske borde radera den. Det ska hon absolut inte. Hon kanske borde så här redigera den först. Jag vet inte riktigt vad det gör för skillnad. Jag har ju spelat lite med den här grejen förut, men det var väldigt länge sedan, så jag kommer inte riktigt ihåg hur det funkar. Men ja. Hon får väl helt enkelt redigera klart den och så tänker jag att jag laddar upp den och sen får hon sova, så vi syns i morgondagen. Så där, hon har vaknat och ska nu gå på toan och sen måste hon verkligen äta och duscha också. Och sen, gud, jag vet inte riktigt vad vi ska göra den här dagen. Det känns så himla konstigt att köra den här 100 baby challenge innan man har några barn, för sen har man så fullt upp och hinner knappt ens tänka på vad man ska göra. Jag skulle verkligen, verkligen vilja hitta den här
drakblomman vid ett tidigt stadium, för jag tror den kan dra in så himla mycket pengar. Så jag tror faktiskt att jag ska googla på vad man behöver för blommor till det. Så man kan få en sån här drakfrukt genom att korsa jordgubbar och lejongap. Men man kan också hitta dem i sån här... man kan också köpa dem i såna här fröpåsar, typ i ovanliga fröpåsar. Men det står att man måste ha en hög trädgårdslevel. Så jag vet inte om vi ska försöka fixa. Jag försökte ju få ihop en sån förut, men jag lyckades inte. Jag vet inte vad jag gjorde för fel. Så om någon har några bra tips så kan ni jättegärna kommentera. Det finns även dyra frukter och sånt där om man åker till den här alienplaneten 6M som finns, men i sådana fall så måste vi typ köpa en rymdraket, och det tar så himla lång tid, för man måste köpa den och sen tror jag man måste vara på level 10 för att kunna uppgradera den så att man kan flyga, och det kommer då ta extremt... Åh gud, hon spyr, stackarn. Stackarn. Så det kommer ta jättelång tid och det kommer vara jättedyrt att uppgradera den och komma i bra level och sånt där. Så. Men jag vet inte, vi kanske ändå får försöka göra det. Men jag tänker att vi kanske kan försöka få en sån här drakfruktplanta först. Och i så fall så behöver vi jordgubbar och lejongap, och de kan man hitta lite överallt. Det brukar inte vara jättesvårt. Kanske att vi får resa till någon annan tomt. Eller om vi ska köpa någon sån där fröpåse. Det värsta med årstidsspelet är att man inte kan hitta... Jag vet inte om tulpaner kan vara dyra kanske. Men ja, det värsta med det här årstidsspelet är att man inte kan... Gud, alltså jag kan inte prata och göra saker samtidigt. Hon fick också pengar för sin video, 99 kronor. Det var ju ganska bra. Men ja, när det är typ vår så kan man inte... hitta vissa planter och sånt där. Det tycker jag är lite drygt med att plantorna är så här årstidsaktiga. Eller att man bara kan ta dem på vissa årstider. Men samtidigt så är det kanske lite kul att det blir lite svårare. Så jag vet inte om vi kanske bara ska försöka köpa såna här seed pockets. Eller hur vi ska göra. Eller så får jag bara ta reda på vilken årstid man kan hitta jordgubbar och lejongap. Och så får vi helt enkelt ge oss ut när det är rätt årstid. Jag har ju börjat spela på vår nu. Så ja, vi får väl helt enkelt se. Men jag ska i alla fall skörda omkring lite det som finns just nu. Jag kollade inte hur mycket man kan få för tulpaner. Det finns ju så himla mycket plantor och sånt där, så jag har inte kollat allting, men sen jag vill ju liksom inte odla alla plantor som finns heller och hålla på och odla hela dagarna, för det tar ju så himla lång tid. Det är därför jag vill hitta och ha typ såhär drakfrukt som man får mycket pengar av, så att man inte behöver ha så många plantor och ändå få liksom bra extra pengar varje dag. Man kan ju också köpa ett sånt här pengaträd i de här belöningsgrejerna. Jag tror att det är 5000 önskepoäng, så vi kanske ska försöka genomföra hennes önskningar så att vi kan köpa den. Och sen finns det ju också den här fruktbar som vi ska köpa sen. Jag vet inte vilken jag borde spara ihop till först av de två. Men båda de kan vara bra. Pengaträd kan verkligen vara bra, så det kanske är lite bättre att ta den först. Vi får se helt enkelt vad jag känner för när vi har fått ihop så många poäng. Men jag tycker att vi ska skörda det som går, och kanske att vi ska försöka få ihop lite sådana där poäng till henne sen. Så, nu tror jag typ att vi har gått runt ett varv. Jag vet inte heller om man kan se riktigt här hur mycket värt saker är. Så kanske att jag får gå och googla medan hon plockar upp de här sakerna. Tulpan är tydligen bara värt 11 pengar, så det känns ju inte så himla värt att spara det. Jag kanske behöver ett växthus också för att kunna odla de här sakerna året om. Citron får man bara 12, så det känns inte heller som att det är så värt. Jag vet inte om jag ska plantera dem så länge, bara för att få lite lite så här level skill, eller om jag bara ska sälja dem på en gång. Vi säljer den där tidskapseln i alla fall. Vi kan snabbt spola lite så att hon får tag i sina saker lite snabbare.
Men jag vet verkligen inte om vi ska satsa och försöka köpa ett seed pack. Gud, här var det. Nej, jag tror hon går tillbaka till dem där sen. Kanske att vi ska köpa någon sån här seed pocket och hoppas på det bästa. Hon hittade en ametist, undrar om den är värd 66. Och ja, jag kommer inte gå runt så här hela tiden sen och samla ihop saker. Jag vet att det inte är det mest intressanta att se det bara nu i början. Man kanske kan beställa seed pocket på datorn. Eller behöver man kunna någonting om plantor och sånt där först? Köp frön. Hon fick en prickig groda också. Jag tror att de här björnbären kommer vara värda 55 sen när de växer upp. Så det är ganska bra, men de kommer växa på sommaren. Så jag får väl försöka komma ihåg det till dess och ta dem då när det går. Sen ska vi kanske också köpa någon så här sommar seed packet, för då kan man få begonior som är värda 66, vilket är ganska bra. Och sen är det typ att vi måste åka till det där 6M, så vi får väl helt enkelt försöka. Jag tror jag köper lite sån här seed pocket, så hoppas jag att jag får en begonia kanske. Och sen får vi kanske helt enkelt sikta på att försöka ta oss till det här 6M. Det skulle vara ganska kul att göra det. Det värsta är bara att det tar så lång tid och att vi behöver mycket pengar för att ha råd till att åka dit. Men jag tror att vi kan hitta sån här summer seed här. Eller kanske är det här någonstans vi kan hitta det. Okej, här har vi massa sån här. Och nej, vi måste ha nivå 4. Nivå 5. Åh gud, vi måste ha nivå 5 i trädgårdsfärdigheten för att kunna låsa upp sommarplantorna, vilket känns lite tråkigt. Men då kanske vi helt enkelt får göra det. Men om vi behöver i alla fall ha blommor. Så jag tänker om vi köper en sån här nybörjarblommor. Vi behöver också ha jordgubbar. Okej, vi köper en av varje. Och sen hoppas vi helt enkelt på det bästa. Vi får i alla fall ut lite pengar av att sälja de här. Men ja, nu, jag vet inte vad vi ska plantera dem. Vi kanske får helt enkelt plantera dem i det här rummet för att de ska kunna växa. Ska vi se. Oh, gud, jag har inte ens råd med en sån här trädgårdsblomma. Eller vad heter det? Trädgårdsgrej. Ja, vi öppnar de här så får vi se vad det är för någonting i de här. Och hoppas verkligen på att det är någonting bra som vi vill ha. Gärna jordgubbar och... gud, vad heter det? Lejongap. Var det precis. Vi får hoppas att det är såna. Och nej, det verkar inte vara någon av dem. Gud vad tråkigt, men ja. Vi har i alla fall fått lite så här vårblommor och grejer, så jag tänker att jag planterar det. Allting som vi kan plantera nu, här ute i alla fall. Bara för att få lite skills. Och vi behöver kanske inte plantera så många av allting. Det här äpplet. Jag vet inte ens om vi kommer behöva äpple, men det växer inte just nu, så vi bara säljer den igen. Druva, det är för hösten. Ja, men jag tänker vi gör så där och så säljer vi resten, så får vi in lite pengar i alla fall. Och det här gör jag bara för att kunna få liksom, ja, för att kunna köpa de där grejerna sen typ. Det är typ därför vi gör det här. Vi skulle faktiskt också kunna jobba på relationer med andra killsimmar som vi kan få barn med senare. Men ja, jag vet inte, det kanske är bättre att få in lite mer pengar just nu. Det går ju ändå ganska fort att få typ Don på fall sen. Vi är ju lite kompisar med honom i alla fall. Gud alltså. Ofta typ så tycker jag att simmarna brukar lägga dem i rader när man lägger dem upp så här i rader som jag hade gjort. Men hon har planterat de här blommorna helt huller om buller. Hon verkar verkligen vilja ha en vildvuxen trädgård. Gud, hon är jättetoanödig också, så det är väl bäst att vi går på toa. Vi kan till och med välja att kräkas, undrar om hon mår illa. Nej, men det kan jag väl kanske bara få när jag är gravid. Vi behöver även äta, det känns som att hon har ätit så himla många gånger idag. Men jag vet inte, grönsalladen kanske inte mättar så himla mycket heller. Men det var den billigaste, så det var därför vi tog det. Gud, den här har redan börjat växa upp, tulpanblomstren. Och den här också, gud. Bra att det går fort. Undrar om hon struntade i att vattna den här sista. Ja, den får vara ovattnad just nu. Jag tror att den kommer överleva ändå. Hallå, kan hon inte få såna här önskningar?
Vi behöver verkligen uppfylla hennes önskning. Hon vill ju också köpa så här babys saker eller barnsaker för 1000 kronor. Så jag kanske borde göra det. Vi har inte 1000 kronor just nu. Men vi kommer väl få det, för vi kommer ändå behöva ha det snart. Och då får vi lite sån här poäng. För jag känner att vi verkligen behöver ha det där pengaträdet. Det kommer dra in så himla mycket pengar. Men ja, jag vet inte riktigt. Jag tror nog att hon ska få spela in typ en video. Det är ganska sent på kvällen. Och gud, maten går typ ner jättemycket fast att hon äter. Vad är det här? Om man kan köpa bättre saker. Det behöver hon kanske inte nu. Lägga upp uppdateringar. Studera trender kanske hon kan få göra först. För då kanske hon kan göra någon jättebra video sen. Vi får väl hoppas det i alla fall. Just det, på den här kryddfestivalen ska man också kunna köpa blommor. Eller plantor. Så när kryddfestivalen kommer kanske vi får gå på den. Och gud, det känns som att jag gör så mycket samma saker som jag gjorde i min gamla 100 baby challenge. Men allting handlar ju om att tjäna pengar. Så ja, det är väl så. Det är helt enkelt. Jag hoppas att hon äter upp det här fort nu så att hon kan studera in sina trender. Och sen vill jag att hon ska spela in en video. Okej. Följande trend just nu. Veterinär, teknikrecensioner, glad vlogg och sång. Så vi ska se om hon kan göra någonting av dem. Spela in en video. Hon kan göra... Okej, en inspirerande vlogg var inte så bra. En glad vlogg kan vi inte göra. Teknik... produktrecension på manicker. Det kanske är lite liknande, jag vet inte riktigt. Men hon får göra det. Så får vi helt enkelt hoppas på att det blir bra. Sådär, hon har även redigerat den här videon. Så jag tänker att hon ska få lägga upp den nu innan hon går och sover. Den är godkänd, det blev en teknikrecension. Så jag hoppas att det blir bra. Ladda upp video och sen tänker jag att hon ska få sova äntligen. Alltså hon är så himla trött. Men ja, jag tänker att ni får allting för den första delen av 100 Baby Challenge. Jag hoppas att ni har gillat den här delen, så ses vi snart igen. Hej då!